Det handlar om alla människors lika värde, om att kunna leva ett liv som andra även om man har en funktionsnedsättning, om barns rätt till assistans och att få växa upp i sin familj, om vuxnas rätt att leva fria, självständiga liv. Idag är de rättigheterna inga rättigheter längre, trots att vi har världens bästa lag, LSS. Vara barn och växa upp i sin familj. Och vuxna ska ha rätt att leva fria, självständiga liv oavsett funktionsnedsättning. Vi är många och vi är starka tillsammans. Och tillsammans ska vi rädda LSS. Är ni med? Ja! Vad hade du väntat? Livet som varit letade länge utan att se. Förlåt för min rädsla, förlåt för min godhet. Jag borde satt gränser, det vet jag så väl. Du får göra som du vill, men aldrig förråda den som lever inne på din själ. Du får göra som du vill, men aldrig förråda den som bryr sig. Det var ett par som jag stod på den här scenen. 2008 så var jag att spela med mitt band och jag då. Men när de ringde och ville ha hjälp här idag så tycker man att det är en självklarhet, eller hur? Det här är självklarheter att det ska finnas assistans, och jag kommer ju direkt såklart när de ringer om den här manifestationen, så att det här är något som jag ställer mig bakom självklart. En självklarhet, och ni vet ju, det är val snart, så att, ja. Jag tänkte jag skulle tacka Patrik också, mitt förband, Patrik Isasson. Ja. Jättebra, bra att du väntar upp publiken upp med dig, Patrik, tack så mycket. Jag skojar. Och jag tänkte köra ett par låtar med lite extra hjälp. Men jag tar en låt med akustisk gitarr först. En låt från 90-talet. Mitt hjärta i din hand. Jag vaknar upp med samma tomhet, samma tystnad som igår. Jag har en bild av dig för ögonen och den stannar kvar trots att tiden
mår. Jag är en sån som föddes tomhänt och grävde efter guld. Och allt jag någonsin sökt, det finns hos dig. Och allting som jag gör, gör jag för din skull. Ge dig mitt hjärta, det ligger i din hand. Jag ber dig att försöka ta tillbaks en rastlös man. Ja, jag vet att jag sårar dig ibland, men du har mitt hjärta, mitt hjärta. Som ligger här, det är inte ett grundläggande behov, bara det här. Det som är absolut närmast kroppen, alltså överkroppen. Skulle ni vilja gå ut på stan så här? Va? Ni vill alltså gå ut på stan så här? Nej, och det vill inte jag heller. Och därför så ska jag klä på mig igen. För det kan jag nämligen. Alldeles själv. Men det är inte säkert att man kan det om man har omfattande funktionsnedsättningar. Men att ha en kläder på sig då. Sjukt. Och det är det här som är grejen. Det är det här det handlar om. Att få ha kläder på kroppen och mat i magen. Att få andas, även om man behöver hjälp med det. Yes! Kungsträdgården! Riktigt kul att vara här igen! Den här är för det gången jag har lovat ta det lugnt. Gjort bort mig, sagt något dumt, fightats eller kastat upp. Har bränt förtroenden typ året runt. Gjort illa sen för många gånger jag har fuckat upp. Shit. Om jag kunde backa bandet som var metafor, hade jag någon gång att fucka upp det hårt. Du förstår, har burit tyngden som blev lätt av en skål. Att bli untouchable för stunden blev en lätt väg att gå. Så förlåt. För alla luften jag har brutit, för alla gånger jag har duckat för dig. Yeah. För alla gånger jag har ljugit på vägen, något som säkert tagit luften ur dig. Så håll om mig, släpp inte taget om mig. Det som förrättsar av dig. Och jag vill ha dig, kom och håll om mig nu. Jag kom och håll om mig, släpp inte taget om mig. Det som förrättsar av dig. Och jag vill ha dig, kom och håll om mig nu. Okej då, ni får andas. Vi vill ju gärna ha vår publik kvar. Men om jag hade varit Försäkringskassan, då hade ni fått sitta där utan att andas. Ska det vara så? Nej, så ska det inte vara. Så länge andning inte är ett grundläggande behov kan vi inte kalla oss för ett välfärdsland. Är ni med på det? Ja. One of these nights when everyone's alone, when everybody's cold to the bone, I try to meet their eyes. But somehow the features are vandalized. Dance till you die. I'm dancing with the dead. Thoughts are running through my head. An ocean full of sound. A hand that grabs a hold and takes me underground. I don't care if you're made of stone. I
just want you to take me home. I'll let you do whatever you want to if you just let me sleep beside you. I'm caught inside this wheel and I let it spin till I find something real. Jag tycker att ni alla som är här idag ska mejla till Moderaternas och Socialdemokraternas partikanslier. Protestera, ställ krav. Det är valrörelse för 17. De ska inte få komma undan. Vi vandrar på jorden, vi föds och vi dör. Vi känner och tänker, vi ser och vi hör. Vi lever och älskar och hoppas och lär. Vi tror på en framtid där godheten bär. Allt som betyder något i livet som jag har fått. I varje andetag att få vara du och jag. Allt som betyder något som jag har fått i varje andetag att få vara du och jag. Vi skrattar och gråter, vi ger och vi tar. Vi sviker, förlåter, vi söker svar. Vi förlorar och vinner och drömmer och minns. Vi längtar och brinner, för kärleken finns. Allt som betyder något i livet som jag har fått. I varje andetag att få vara du och jag. Allt som betyder något i livet som jag har fått. I varje andetag att få vara du och jag. Som jag har fått i varje andetag att få vara du och jag. Allt som betyder något livet som jag har fått i varje andetag att få vara du och jag. Tack så mycket. Tack.